Alltså vad heter du på TikTok? A A L I C I A. Vad? A 2 A. My bullet. Okej. Och sen L I C A. Alicia eller Alicia? Alicia. Alicia, SSS1990. Okej. Jag behöver en SMG. Alicia. Alicia, sen vad? 914. Alicia. Alicia. 3 gånger A och sen Alicia och sen 9. 2 gånger A. Varför kommer alltid all och växer på mig? Du som har svart hår. Svart hår? Jag har brunt hår. Ja, brunt hår. Var är Bollemi? Det är Bollemi. Okej. Du har en konstig profilbild. Ja, jag vet. Du ligger en kille i din profilbild. Alltså. Jag följer inte dig. Följ mig, följ mig! Nej, nej! Jag följ mig! Jag vill inte att du ska se mitt ansikte. Varför kan jag inte börja? De skriver inte att jag har tittat på ditt account. Jag hoppas som gör det alltså. Då kan jag bli lycklig. Någon pushar dig, någon pushar dig, mannen. Det är okej. Double kill. Följ mig, kram, jag vill se på dig. Nej! Jag vet att du ska titta på mitt ansikte, jag är fett ful. Tro mig, jag ser fett ful ut. Okej, den här hade mindre grappling. Och alltså, vi förlorar stort. Han kommer visa någon annan, sen han kommer visa någon annan och så. Nej, det kommer jag inte! Gå till upp nu bara. Vad fan tror du? Dun, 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 dun. Ey, varför livar ni Eri? Ingen aning. Kolla, jag fick stage 2. Va? Jag vill också ha stage 2. Jag har över 60 000 XP för att få den, kolla. Är den cool? Hallå, jag till dig. Okej. Så bra. Snälla, titta inte på min account. Men jo. Titta. Jag ser jättefyr ut. Jag lovar. Men jag vet inte så han heter. Vad heter du? Kom igen Elias, när vi är online. Pam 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 pam. Jag har typ 40 000 XP kvar, jag är jättemycket kvar, jag har inte kört någonting typ. Jag är typ bara kört kreativ. 40 000! Ja, 30 000! Jag har 27.
Sen kommer Arden, enda i världen som har det här skinnet. Oj, vänta. Förlåt, jag såg inte att jag var inte ready. Hallå, tänk att jag är den största, den första i världen som har det här skinnet. Nej, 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 du. Jag har sett New. It's mine here. It's raining cattle. And all through the window, mine hand. It's mine here. Cause mine. Are you a real screen jigger? Yeah, I'm a screen jigger. Men en stor cirkel. Nej, det kommer stå att jag har, vad heter det, tittat på din account. Nej, jag har tittat på en av dina videor. Det kommer stå att jag har tittat på din account. Och du kan ha video med Alex någon gång. There is a day! Har du kan ha video med Alex? Vad tror vi? Jag killar en dig. Polar pig, okej. Okay. Ska vi till polar pig? Ska till polar pig. Alisa, har du gjort en video med Alex någon gång? Vadå? Ja, det har jag. Om du går långt ner, inte jättelångt ner då, men då kan du se Alexander. Kan du göra en video nu? Jag orkar inte gå ner. Okej, men jag gör efter matchen. Neri, du får också inställa göra TikTok. Vänta, låt mig inte bli yr. Är det här Team Rumble eller vanlig squad? Squads. Okej. Okay. Neri, jag menar Alisa, vill du ha en mini? Ja, det vill jag, tack. Snälla. Okej. Ursäkta, jag har en mini. Jag glömde det. Jag heter alltså Silent Sniper. Relax, dude. Jag heter en Big Boss. Okej, okay, bra. Flytta sista. Flytta den, det är skit. Längs så landar i polar. Ser du? Ser du hur svart jag är? Ser du hur svart jag är? Jag har sett minis. Hur? Jag har glider with the floy. Tur. Ja, faktiskt. Du har verkligen tur. Ja. Alex! Vänta, var Alex? Vadå? Har Alexander TikTok? Okej. Okay. Alisa, har Alexander TikTok? Nej, Alexander är inte TikTok. Jaha. Hur kommer man ner? Nej, igen? Jag heller. Jag ska få allting. En lilla pom! Nice. Alisa, vad är du? Jag har en grenade. Jag har bara 8, men jag har ingen shotgun. Jag har bara 21. Det finns en big pot här, Alisa. Varför har du plugga i default skin? Jag vet inte. Vill du ha default krafterna? Ja.
inte riktigt pro. Det är utkastat från proskolan. Gå ut. Det är utkastat, Alicia. Jag droppar, Alicia, jag droppar en grenade launcher om du vill ha. Jag ska försöka ta legendary pumps. Jag har en big pot om man vill ha. Det ligger här uppe. Jag har mycket shield så det behövs inte. Jag har också en launchpad. Så vi behöver inte köpa från den där vändningmaskinen. Alltså, Mary, du har bombat sönder hela platsen. Vadå bombat sönder? Jag har bombat sönder. Aha. Yani, jag menar du har byggt här och här. Man tror att det har blivit krig. Hallå, jag lägger inte bilen, kör där. Vad ser cool ut? Jag vill se... Jag vill se ansiktet. När du tittar på min ansikte, ser jag cool ut? Ja, dina öron ser coola ut, men facet ser likadant. Jaha. Okej, ska vi gå in i cirkeln? Ja. Jag glider with deploy, så ni kan ta vad ni vill. Jag har också glider with deploy. Inte jag, fast jag har en launchpad. Men vi behöver inte använda den nu. Men nu ska jag gå ner. Om jag bygger ner, jag kommer bli knockad. Ja, bygg ner, jag kommer reviva dig. Eller hoppa ner. Okay. Nej, han förlorar all sin heal. Noob. Va? Nej, faktiskt. Alisa, faktiskt, man tappar inte sin shield. Nej, jag vet, men det är så för jag har. Hallå, det är folk som skjuter. Bygg! Nej. Nästa gång, bygg. Kom igen! De kommer! Va? Vilka dom? De är här, gud! Alla skott! Jag fick det! Hans teammate är där nere. Nej, jag är ingen... Jag bara pushar dem. De är låga. Jag tror de är låga. Mr. Yanni. Just me, make up your blow. Imagine you were like that. Jag tror det är Freddy där på. Vadå? Ja, men du är inte vår slag sämst. Nej, så om jag gör. Alexander! Alicia, kan du göra en video med Alex? Okej, men i alla fall, tack för att du kollade på den här videon på min kanal. Ja. Så hörs vi nästa gång. Hej då.